Hur går det till att mappa en nätskiva? Det vill säga, hur skapar jag en länk till ett område på en nätskiva? Jag börjar igen med att öppna en filhanterare, aktiverar computer. Om jag lite breddar på mitt fönster så ser jag att där finns Map Network Drive. Och jag kan klicka på den. Jag ska välja en bokstav som representerar det här nätområdet. Låt säga att jag vill komma åt ett givet område på PC-inst. Så väljer jag för enkelhetens skull bokstaven P. Man kan välja precis vilken bokstav som helst. Sedan skriver jag in adressen till det här området. Och igen så skriver jag 2 backslash. Jag skriver PC-inst och en backslash till. Och då vet jag att det område jag vill komma åt är LC. Reconnect at logon ska vara ikruxat. Om det inte är det så kommer inte den här mappningen att vara kvar nästa gång du loggar in. Och så klickar jag finish. Windows öppnar det här området automatiskt åt mig. Men när jag stänger just den mappen så ser jag att nu har jag fått hit under Network Location så har jag fått en till länk. Och det var just den som jag skapade just. Och bokstaven P syns där inom parentes. Så om du av någon anledning saknar en länk till ditt PC Home så går det att mappa PC Home själv. Jag alltså klickar på Map Network Drive och väljer en bokstav. PC Home brukar få bokstaven H automatiskt. Så om den nu är ledig och du inte alltså har en tidigare mappning till PC Home så kan du välja just H. Och så skriver vi 2 backslash, PC Home. Och då måste vi veta till vilken av de båda PC Home-skivorna som vårt användarnamn hör. Och det är lätt att räkna ut för från A till K så är det PC Home 1 som gäller. Så om man har ett användarnamn som börjar på D så är det PC Home 1 man ska mounta till. Eller om man har bokstaven M så är det PC Home 2 man ska mounta till. Och så skriver jag en backslash till och så på nytt PC Home 2 och sen mitt användarnamn. Och så klickar jag på finish. Och så ser jag att dit har jag fått en ny länk till PC Home. När man mappar nätskivor på det här sättet så finns de alltid kvar här i My Computer. På den här datorn. Så när jag nästa gång loggar in och öppnar en filhanterare och klickar på computer så ser jag att mina mappade nätområden listas här under Network Location. Det är också enkelt att ta bort en mappning. Det enda man behöver göra är att aktivera mappningen, högerklicka och välja Disconnect.